Hej på allihopa, välkomna till Fire Mike öppna paket. Jag har ett lite tunt, fint paket. Se om jag kan få upp det lika smidigt som vanligt. Ja! Fan! Tappade bålet i golvet. Ja! Det är bara till att dyka ner och hämta den. Så, tillbaka igen. Duktig som man är, tappar man givet den på golvet. Nej, jag ger upp. Det blir en sax. Skiter nu, försöker öppna den fint. Så. Nu ska vi äntligen få se vad det är för någonting här. Ta-da! Okej. Vad fan var det där? Vad är det här för något nu? Men vad i... Jaha! Ja men de sitter ju för fan, de har ramlat loss. Så där. Jag ska lägga ner den här igen. Nu ska ni få se. Här. Nu ser ni. Det är nämligen små dyrkaranhängare till lås. Så man kan kunna dyrka upp lås och det. Det ska bli intressant att testa det här. Om det fungerar. Och det kom in. Jag vet inte om de är hårda. Ja, rätt hårda faktiskt. Det höll emot lite. Ska se om man kan få ihop den här saken igen. Jag lyckades slita loss hela skiten. Jag vet inte om det var bra eller dåligt. Men det ligger sånt här. Kreditkortsformat som visar. Så att de tar inte så stor plats faktiskt. Så det gillar jag. Men man får här vad häften ser ut. Hä? Jag står här nere. Där så är det James Bond. Det här var coolt. Nej, men de verkar faktiskt rätt så vettiga. Så jag hoppas på att de är lika bra som de ser ut. Men vi får se. Jag får testa. Ha det bra så länge med. Tjingeling!